Tjena lupas, alltså Random One Genom och jag välkomna ska ni vara tillbaka till en ny videokanal. Idag så är det en ganska kort och speciell video. Jo, idag ska vi göra en giveaway på en Huntsman Blue Steel Minimal Wear. Och den är sponsrad av CSGO Hunt. Det är min nya sponsor jag har. Och jag undrar ni vad CSGO Hunt är, så finns det en länk i beskrivningen. Det är en bettingsida som är ganska nice liksom. Det blir ibland små bets, ibland stora bets. Det är liksom 50-50 lite där liksom. Det är ganska bra sida tycker jag i alla fall. Och rolig sida att betta på. Men nu när ni är säkert, hur deltar jag i giveawayen? Jo, det finns en länk i beskrivningen som vi ska gå in på. Här ser ni, jag är inne på den nu. Då står det bonus entry for my subscribers. Så ni måste inte subscriba på min YouTube-kanal för att kunna delta. Jag tror det fungerar så. Om ni subbar så är ni liksom, har ni större chans att vinna. Tror jag i alla fall. Jag är rätt så ny till den här sidan, så jag är inte 100% säker hur den här sidan fungerar. Men jag har sett många andra YouTubers använda den här sidan och den fungerar extremt bra för dem. Så vi får se hur det går. Det är liksom första gången, så det blir liksom en test giveaway kan man säga nu. Men i alla fall, de två viktigaste grejerna är att följa mig på Twitter och CSGO Hunt på Twitter. Så när du trycker liksom på de här, tycker jag bara, this is worth one entry. Så man får liksom en, ja, entry liksom, när man väl trycker. Så du får 3 points när du väl har klickat i allihopa. Men ni måste i alla fall följa mig och CSGO Hunt på Twitter för att kunna delta. Och jag kommer göra giveawayen på min Twitter. Jag kommer utse vinnaren där på Twitter. Så inte någon YouTube-video kommer bli. Det kommer bli en tweet. Kommer bli. Och jag kommer utse vinnaren nästa vecka på fredag. Den 4:e kommer jag ge ut giveawayen. Runt dagtiden ungefär. Så jag kommer ju tagga dig så jag vet om att du har vunnit. Men det var allt för den här videon. Jag hoppas att jag vill tacka CSGO Hunt igen för den här generösa giveaway-videon. Eller hur ska jag säga? Kniven de gav mig. Så vi kan göra en giveaway. Och jag vill bara tacka allihopa som supportar mig. Ni är så otroligt underbara. Vi är alltså alldeles strax på 20 000 prenumeranter. Så blir, man kan typ säga att det blir som en liten tackgrej till er som har supportat mig. Likat videos, kommenterat och ja, you name it liksom. Så får ni fortsätta till idag, så hörs vi väl när vi ses i nästa video.